Systern din är så full, jag kan knappt stå på mina ben. Kan du komma och hämta till mig? Vet jag ska hämta till. Om du inte kommer hämta ska till jag mig, hämta till. Så kommer jag nulla med toivon. Ska jag hämta till. Du kommer nu och hämta till mig nu. Dra helvete! Ja, ni kan vänta, han kommer snart. Var det båda som tilltalar slag mot dig? Bara Marco. Nja! Ja! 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 Ja, där får ni göra så. Ja. Stå still. Kör in eller? Kör in. Du fick in det. Kör in. Så tio. Vad fan? Kan du göra? Kan du göra det eller? Vad ska jag göra? Kör vad? Sully sa en gång till mig i tiden att den här farmen den är protektad av Gud. Salladsgudarna. Stämmer det? Ja. Jag tror inte de tillåter mig att gå in. Nej, du måste ju säga det heliga ordet. Och du borde ju veta vad det är. Okej, vänta. Bara in i hål! Eller? Ja, varsågod. Ja, det är rätt. Kom. Okay. Ja, du kommer. Ja. Okej. Okay. Är du redo? Jag har typ 3 stycken. Men skjut! Vad är lugnt, Marco? Side. Vackert. What the fuck? Har ni vunnit någon idag när ni har kört eller? STOMP! Vi vunnit inte alla. Jävligt snyggt. Seriös nu? Jävligt snyggt. STOMP! Hoppa in nå. Alltså vad gör du? Alltså... Är du helt dum i huvudet, eller? Ja, det är absolut, så finns ju tid för det. Gör det ju. Ja. Oj, du låter sjuk. Ja, jag är jättesjuk. Tack för att du bryr dig. Du kanske ska... Vet du vad det bästa är? Ta och vila dig lite. Nej, jag behöver dig. Ja, det är många som gör det faktiskt. Jag är en väldigt upptagen man. Är jag ju. Men... Vad gör du nu? Hallå? Är du dum i huvudet eller? Nej, i min... Nej... Rynke, vad går inte ta in igen? Försökte, det är skitsamma att du försökte! Jag åkte till Broni för helvete, jag åkte inte Bronen och letade hela! Ja. Det är skitsamma, Marco! Det är skitsamma! Jag måste försörja här nu, jag måste beställa maten! För familjeveckorna nu! Dra helvete, jag kommer sörja över dig nu, när som helst är nu. Marco, lyssna på mig. Stenberg, min fucking broder, tack så mycket. Den är klar om drygt en timme. Hur mycket kontakt har du på ungefär då? Jag räknade på alltihop igår och hela reparationen... Long as fucking time ago and the town cocking up! Vad sa du, en timme ungefär?
Ja, men hela reparationen skulle gå på runt 7,5, precis som jag sa till dig. 7,5. Ja, på många, på 1500. Show me, Frank! Hur var det? 7500. Hur många nollor är det på ett ungefär? Vänta, matematiker. Abdesamad Mohammed, om du frågar mig lite snabbt, hur mycket är 7500 i siffror? Om du sätter upp en siffra efter den andra siffra. Var det han skälla som en hund nu igen? Ja, det gjorde han. Flytta på dig. Ja, det är ju för fan druckit en Red Bull, två Red Bull, fyra Red Bull. Det var fel hål. Red Bull, nice. Ja, jag känner mig oavvinnig faktiskt. Är det den nya? Det skulle jag vilja ha faktiskt. Så du sa om 7500 timmar så kostar det en timme sen. Ja, men lyssna nu. Du kommer lyssna nu. Du skapar den ägget, eller hur? Den skapar ägget. Hönan skapar ägget. Sen kommer det ut till. Det betyder att det är hans barn. För att han ska kunna producera mer ägg, då måste han knulla sig egen unge. Eller hur? Sjuka tankar. I alla fall, jag lägger på. Du ringer med om en timme ungefär, Marcus. Jag ringer om en timme. Hej! Så. Du är brandsläckande. Vad ska du göra med den? Ja, det blir konfettsjö alltså. Det blir konfettsjö. Du, jag brukar göra. Så till lilla Horuki, jag såg att du hade för kassongen på till lilla Horuki. Vad håller du till? Toivo, lustig kurva. Är det brorsan som ger att ringa? Ja, brorsan nu eller? Du får brorsan nu och så ska jag springa nu. Vad håller du på med? Sänker inte du rösten på momangen, då kommer jag slänga på luren rätt i örat på dig. Fattar du det? Rätt i örat. Åh, ta ta nu lilla... Det är den här pipan mot sig, men förstår du så bara... Lägenhetsgodis! Fast jag tror att han vill ha pengar också, och får han bara höra... Alina har pengar, hallå! Asså, jag klarar inte... Pengar, Marco! Va? Ah, ja. Spera för Elia. Gå in då, Marco. Åh! Flash, gå in. Har du flash? Sätt in när du flashar. Ja, kommer nu. Puff. Men vad gör du? Alltså, din jävla hitta. Jag orrar alltså, jag liv alltså. Det var jättebra smak. Alltså, ja. Ja, men. Så är det. Da. Kan hon hjälpa mig av med bältet? Ja, ner dig. Ska du brotta ner mig? Kanske mer ställa mot bilen. Och det är nu. Gör bara lätt, så kommer du härifrån. 1, 2, 3, 4. Oddsen är ju inte cash, på min sida. Mer. Ställ dig mot bilen. Har du någonting på dig inte du får lov att ha? Ska du vilja förklara Toivo? Företag Cipusi, ja. Som vi har Safari Mikolapis och ja. Inga problem. Varför oroa dig? Lägg inte i våra arbeten. Företag, vi lägger inte i ditt arbete. Förstår du vad jag menar nu? Om du ska Mikola ha sin egen arbeten, Toivo, hålla sig efter nu till lilla Hurinke. Vad säger du till mig nu? Gör det, Marco. Gör det. Inte nu, Toivo. Oh! Respektera Fabro nu. Respektera Fabro och Mikola sig. Mi, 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 m
Lägg ner nu, lägg still nu! Återgå till arbete nu. Kan du fixa Kasmin ta till dig? Mm. Vi behöver lite en ny motor på den här, sen behöver vi färga om han. Ja, det ska vi gå. Hoppa. Ta helvete din jävel, ta helvete! Ta! Hur? Nu åker du på jabb, 1, 2, minus 80 mid, kommer ut mid. Då är inte farligt, Jan. Hur ska jag veta det? Du har väl varit med mig eller? Vad fan, vem var det som sökte? Ja, men jag var väl för fan inte inne i operationsrummet eller? Du tror att de har taket? Varför skulle de ta pengar ifrån dig för? Ja, var är pengar då? Hur ska jag veta det? Du har väl varit med mig hela tiden till lilla grishoran nu. Okej, ja, jag har dina pengar. Ja, idiotiskt. Jävla horunke. Din fitta! Jag tog Marco i ett slagsmål! Jag tog inte Marco i ett slagsmål. Hoppa ut ur bilen! Rör dig inte! Du står still. Stanna! Kliv ur bilen! Jag hade grabbar! Gåsa, du får kör, jag har inga, herre jävlar. Jag har inga händer, brorsan, Det är okej, Okay. Svara ärligt nu. Ja, jag svarar alltid ärligt, Marco. Njutit du anmälan eller? Misshandel eller? Va? Eller var det polisen som gjorde det själva nu? Vad snackar de? Jag fick åka in en snappis sen och jag böter dig så. Åh gud vad synd det om det, Marco, verkligen. Du kanske inte ska misshandla folk framför polisen. Vadå nu? Lyssna nu! Du slår mig och nu får policy och jag gör ingenting, jag bara drar av dig från att du snor min grej, eller hur? Alltså, Marco, du måste lära dig att en void, den tillhör inte dig. Om du slutar betala alltså, den... Alltså, jag hittar den, du snor den, eller hur nu? Den stod ju bara där. Alltså, fy fan, jag ska ta kontakt med en som gör bomber och grejer, så jag ska spränga alla. Alltså, Marco, du måste sluta hota mig. Vadå hota dig? Jag säger spränga alla nu. Vad är problemen? Varför ingår du i allt för nu? Säg det nu! Marco... Aj då. Nej.